Så håll musiken igång så länge du kan. Bara görs med det gamla och ur askan stiger den upp den nya Sverigekanalen TV2 som samlar sig under Sverigekartan som symbol. Vi tänkte använda de här minuterna fram till barnprogrammen kvart över till att dels hälsa er välkommen, dels till att helt opretentiöst berätta lite om allt det massa nya som kommer att hända i Sverigekanalen, där ju alla programmen från TV-distrikten kommer att samlas och samsas i ädel tävling tillsammans med det bästa utländska förstås. Så vi har plockat ihop en riktigt flammande bukett ur Sverigekanalens utbud. Och allra först då tänkte jag trolla mig till Sundsvall och fråga Kjell Lönnå vad Lekande lätt är för någonting. Jo, det ska jag tala om. Lekande lätt, det är när barn beskriver ord och så ska vi vuxna lista ut vad det är för någonting som de beskriver. Hör till exempel Hans när Jennifer säger så här om ett ord. Ja, det röda, det är som, han ska se ut som en pojke. Ja, Hans, vet du vad det där låter ett ord? Nej, Kjell, jag har faktiskt ingen aning. Det var brandsoldater som for genom tuffet då. Säkert kan... Fel signal. Det var nämligen tuppkamp. Och så kommer det gå till. Och ni där hemma, ni kommer att veta vad det är för ord. Och det vet också publik. Men när sänds det här programmet då? Det sänds, det börjar faktiskt redan imorgon klockan 20.30 i denna ypperliga kanal. Lekande rätt 20.30 tisdagar. Om man missar morgondagen då? Vad... Då kan man gnugga ögonen på lördagmorgnarna, för då är det repris. Lördagmorgnar är repris på Lekande lätt. Och vi har en fantastisk publik. Hörs det för? Hänga med nu och pricka av allt som ni tänker se i höst. Nej, skämt åsido, var knappt att jag hängde med själv. Men kan ju trösta mig att det kommer att komma lite mer utspritt senare under säsongen. Sen var det väl en hel del bekanta som ni nickade i igenkännande åt. Ni morsade väl på Cosby och Staffan och Bengt och Solstolarna till exempel. Senare ikväll, efter barnprogram, liten sportspegel och rapport, då kommer Fredrik Belfrag i Göteborg att ta er i kragen och ta hand om er och riktigt gå på djupet i den nya Sverigekanalen. Han sitter i studion nu förresten och berättar. Från den här studion i Göteborg kommer vi ikväll att öppna nya Sverigekanalen TV2. Och vi tänkte göra Sverige lite mindre under kvällen genom att vi har direktkameror ute i landet. Ni kommer att få träffa en rad tv-medarbetare på olika platser, människor, stifta bekantskap med företeelser och allt vad det nu är som vi kommer att visa i det här premiärprogrammet. I studion här hos mig kommer ni att få träffa Malena Ivarsson som ska tala om sitt nya tv-program Fräcka fredag och dessutom regissören Kjell Grede.
aktuell med sin nya film som heter Hipp Hipp Hurra. Den handlar om Skagenmålarna. Detta är förresten originaltavlan Hipp Hipp Hurra som finns i studion. Varför inte Hipp Hipp Hurra för Sverigekanalen? Och ikväll 21.30 blir det premiär för vårt nya deckarpar, Maddie och David, par i brott. Sent, sent ikväll alltså, och spännande, spännande par i brott. Men nu är det premiärtid för Unga tvåan, programmet för dig som är ung. Alltid klockan 16:15 här i TV2. Idag med Lilla Sportspegeln.